Nu fyll, räcker igång. Räcker igång. Ja, vi tänkte köra en skate, va? Ja, min tur. Min tur. Nu ska jag göra det här tricket. Där. Du var jättenära. Oj, vad nära. Den är godkänd, det är den ju. Men jag hoppas att ni ser att det är ju grönt för fan. Det är ju grönt för fan. Du,